Välkommen idag. Idag så har vi Håkan Junholt som sjunger nya sånger för oss. Och vi har Anne-Maj Odekvist, en äldre inspelning. Men den blev till stor välsignelse när den visades. Och vi har alltså tre avsnitt med just hennes tidigare inspelning. Och den andra ska vi nu idag visa. Det talas om helande och helande som berör. Så här tycker jag att du ska lyssna in och verkligen ta del av budskapet. Men innan vi gör det så lyssnar vi till sången Visst ville jag, Håkan Junholt. Visst ville jag vara fri och slippa ångest kryper i. Jag fri som fågeln vill jag bli och sjunga för min kära. Jag ville gömma som en struts, jag ville känna livets studs och flyga upp när jag har lust och vara lärkan nära. Jag ville gömma som en struts, jag ville känna livets studs och flyga upp när jag har lust och vara lärkan nära. Vad är det då som skymmer mig? Vad är så tungt bekymmer sig? Jag saknar det som rymmer dig, den glädje som kan bära och få mig riktigt fågelfri och nå en himmelsk harmoni. Så kvitter lycklig jag kan bli och av din kärlek nära och få mig riktigt fågelfri och nå en himmelsk harmoni. Så kvitter lycklig jag kan bli och av din kärlek nära. Visst ville jag vara fri och slippa ångest kryperi. Jag fri som fågeln vill jag bli och sjunga för min kära. Jag ville gömma som en struts, jag ville känna livets studs och flyga upp när jag har lust och vara lärkan nära. Jag ville gömma som en struts, jag ville känna livets studs och flyga upp när jag har lust och vara lärkan nära. Ja, Herren Jesus Kristus, han har lagt ner en stor längtan i mig att få vara med och betjäna de som är sjuka och de som har problem på olika sätt. Och jag tror att när vi upplever en speciell längtan så är det just den kallelse som Herren har lagt ner i våra liv. Och han kommer att låta den kallelsen bli djupare och starkare i oss. Och ju mer vi vågar gå ut på Guds ord, predika det och använda det, ju större växer vår och andras tro till. Och ju mer vi får se att Guds ord är sant, ju mer vågar vi för Herren. Och jag tycker det är så skönt detta att det är till och med tillåtet att göra bort sig ibland. Vi får göra fel ibland. För vi går liksom i en skola hela tiden. Och ordet säger att vi vandrar från klarhet till klarhet. Ibland gör vi misstag, men vi lär oss också utav dem. Det är ett bibelställe som jag vill läsa för dig idag. Och det är hämtat ifrån 1 Johannes kapitel 4 och vers 4. Och där står det så här. Ni kära barn, ni är av Gud och har övervunnit dessa. Ty han som är i er är större än den som är i världen. Och min tro är att allt det onda som finns i den här världen, det kommer från vår arvsfiende Satan. Jag tror att det är en kamp emellan det onda och goda. Och jag tror också, och jag är grundad på Guds ord i detta, att han försöker fördärva människorna och hela världen. Därför att han är fiende och motståndare till Gud och till Guds skapelse. Och det är du och jag.
Och jag har fått vara med och se många gånger när människor har kommit och frågat om vi kan be för dem. I de flesta fall så handlar det om sjukdomar och elände. Och jag har sett allergi och jag har sett reumatism. Jag har sett hjärtproblem försvinna. Blindtarmsinflammationer. Och ja, jag skulle kunna räkna upp många, många saker. Men jag ska inte göra det, för allting är underbart. Allting är fantastiskt när man ser hur det onda får ge vika för kraften i Jesu namn. Jag har sett människor hoppa upp ur sina stolar, dansa och jubla och prisa Jesus när de har upplevt sin befrielse. Och ingen kan vara gladare än jag att jag får vara med, att jag får vara använd, att Gud har förtroende för mig. Men vid ett tillfälle så nåddes vi av ett sorgligt bud. Vi hade varit ute i provinsen och haft seminarier, min man och jag och några till. Och vi visste att där hemma väntade gamle Carpo på oss. Farbror Carpo var lite över 80. Han var en troshjälte. Han hade fått uppleva Guds ingripande i sitt liv många gånger. Och flera gånger när han blev attackerad av fienden så kom han hem till oss. Och brukar han säga, jag vill att ni ber för mig i Jesu namn, för Herren ska bota mig. Och det var faktiskt han som kom och hade fått blindtarmsinflammation. Och jag blev lite ställd, för jag tänkte, det har vi aldrig bett för. Men farbror Carpo, han hade tro. Och vi hade inget val, utan vi näpste det här onda. Och han åkte hem till sig och han var helad. Nu vet jag inte vad som hade hänt, mer än att fienden hade slagit till ordentligt den här gången. Och när vi kommer tillbaka från vår resa i provinsen så nåddes vi av budet att farbror Carpo var död. Och det blev förstämning. Och vi kunde inte riktigt förstå vad som hade hänt med vår älskade Carpo. Som ser det på Filippinerna så går man då hem till hemmet som har drabbats av sorg. Och man deltar där med släkten i flera dagar. Tills alla som ska vara med på begravningen har hunnit resa dit och hunnit samlats. Och då ligger den döde i en öppen kista. Och till seden hör att man går fram till kistan och tittar på den döde. Och det gjorde vi också vid detta tillfälle. Vi gick fram till kistan. Och där farbror Carpo ligger, eller när jag stod där och tittade på honom, så kommer det en bibelvers till mig som jag har läst ifrån Matteus evangelium, det 10:e kapitlet. Och där säger Herren till sina lärjungar, och där ni går fram ska ni predika och säga, himmelriket är nära, boten sjuka, uppväcken döda, gör spetälska rena, driver ni ut onda andar, ni har fått för intet, så given då också för intet. Men då kom fruktan till mig. Och så tänkte jag, Herre, jag har fått vara med och se hur du har rest upp sjuka. Hur du har löst människor ifrån mörker och vanmakt. Men jag har aldrig fått vara med och väcka upp någon död. Och vad kommer att hända, Jesus, om jag nu befaller denne mannen att stå upp och så ingenting sker? Vad kommer släkten att säga? De som redan nu tycker så illa om oss därför att vi tror på Jesus och har gjort honom till Herre. Jag vågar inte. Och jag gick och satte mig på min stol och jag kände bara Herrens tilltal. Det fanns fortfarande där i luften. Gå ni ut och väck upp de döda. Men jag vågade inte. En tid gick och det var dags för oss att resa till Sverige. Och vi bodde vid det här laget hos min mamma som har en lägenhet ute i Landvetter.
Mamma var ganska dålig. Och en kväll när vi sitter tillsammans med henne i vardagsrummet så säger min dotter Kristina till mig: "Mamma, mormor dör." Och när jag tittar på mormor så har hon så konstiga ryckningar i kroppen. Hon beter sig så underligt. Och jag ser att någonting är fel. Så vi flyger upp ur soffan, Kristina och jag, och springer fram till mormor. Och jag får tag om hennes skuldror. Och mormor andas häftigt. Ut och in, ut och in. Och så drar hon en lång suck och ger upp andan. Och jag bara ser att livet försvinner. Och samtidigt så känner jag hur någonting reser sig upp inom mig. En helig vrede emot döden som hade kommit för tidigt i detta fall. Och jag bara upplevde att det här var inte rätt stund för mamma att dö. Och min dotter Kristina, hon började tala till Herren på sitt bönespråk som hon hade fått. Hon talade mycket starkt och hon bad i den heliga ande. Och jag kände den här vreden, den blev allt starkare inom mig. Och då säger jag: "Du död, jag befaller dig att släppa mamma i Jesu namn." Och ingenting händer. Och på nytt känner jag vreden och den blir bara starkare inom mig. Och mamma sitter kvar på sängen. Men hon är borta från livet. Hon har ingen färg kvar i sitt ansikte. Och jag håller liksom bara ett skal i mina händer. Och igen säger jag: "I Jesu namn befaller jag dig, du dödens ande, att släppa min mamma." Och så väntar jag en stund. Och fortfarande händer ingenting. Och som slog mig sedan var detta, att det fanns inte tillstymmelse till tvivel i mitt hjärta. Utan jag kände bara en segerförvissning inom mig. Och jag visste att han som är i mig, han är större än den som är i världen. Och för tredje gången säger jag: "Du död, i Jesu namn befaller jag dig, släpp mamma." Och så väntar jag en stund. Tills jag ser att det börjar rycka i hennes ögonlock. Och livet vänder tillbaka. Och när mamma så småningom slår upp sina ögon så säger hon: "Jag var död. Och hade ni inte kallat mig tillbaka till livet så hade jag varit borta för alltid." "Ja mamma", sa jag, "vi vet det. Ingen doktor var här som kan verifiera det. Men jag vet att du hade gått." "Ja", säger mamma. "Men nu är jag inte längre rädd för döden. För nu vet jag hur det är." Amen. Det här var första gången som jag fick vara med och se när en död person vaknar till liv. Och du kanske tycker det här låter alldeles för fantastiskt. Det här kan inte vara sant. Men det vill jag bara säga dig, att det är inte märkligare att väcka upp en död än det är att bedja för någon som är sjuk. Eller att tala i nya tungor. Eller att slänga ut demoner från de som är attackerade. För allt detta gör vi i den samma heliga ande som Jesus har gett till alla de som tror på honom. Och Herrens kallelse, den går ut idag, inte bara till mig utan också till dig som lyssnar på det här programmet. Jag vet att du vill mer med ditt liv. Jag vet att du söker efter något mer. Just därför att Herren har kallat dig att gå ut i sin tjänst. Först vill han sätta dig fri ifrån världens band, ifrån världens furste. Han vill ta dig ut ifrån mörkrets rike och sätta in dig
i sitt rike av ljus. Han vill att du ska bli ett Guds barn. Och det är så enkelt. Du bara säger, Herre Jesus, jag vill att du ska bli Herre i mitt liv. Jag bjuder in dig just nu att ta över. Och så säger du, tack Jesus för att jag är din. I det ögonblicket har det hänt ett mirakel. Herren Jesus har fött din ande på nytt. Och du är ett hans barn. Och från den stunden kan du gå ut och göra samma gärningar som Jesus gjorde. Och han förväntar sig att du ska börja betjäna människor runt omkring dig. För du har fått för intet. Och han säger, så ge då också för intet. Gud välsigne dig. Som barn går du genom hans rikes dörr. För vuxen du står alltid utanför. Hos barnet i krubban du kände igen. Det barn som ditt hjärta har fått som vän. Det stora som skymmer det lilla bort. Förkväver allt liv av en annan sort än den som kan räkna med rikdomens guld och ändå stå fri fast han är satt i skuld. Det lilla är svårt för en stor man att se. Det lilla hos barnet som fått det att le. Har du, vännen min, ej fattat det förr? Guds rike är innanför kroppsstallets dörr. De männen är vise som ringhet förstår. Som vet att allt stort fött av världen förgår. Att Jesus har kommit till dem som är små. Till dem som är svåra förstå sig på. De männen är vise som ringhet förstår. Som vet att allt stort fött av världen förgår. Men Jesus har kommit till dem som är små. Till dem som är svåra förstå sig på. Ja, det var sången Håkan Junholt sjöng Jesus har kommit till dem som är små. Kan det ha någon koppling med att vara ödmjuk? Kan det ha någon koppling till helande? Ja, det får du själv räkna ut. Vi ska strax lyssna till ytterligare en sång och det är sången Som en vän i din vildmark. Men ett ord om helande och ett ord som jag hittat ifrån Jesaja. Kapitel 53 och vers 5 och jag läser ifrån Handbok för livet. I hans sår finns det ett helande för oss. Jesus dog alltså på korset för vår synd, det vet vi. Men också för vårt helande. För det var en sån oerhörd kraft i detta med uppståndelsen på tredje dagen. Efter korsfästelsen. Så att det blev någonting som vi har svårt att förklara. Det blev ett liv. Ett evigt liv. Det blev en förlåtelse för det gamla. Hos alla som vill och säger jag tror. Det handlar inte om att här ska jag prestera någonting. För att få komma till Guds rike. För att bli accepterad. Nej, tro på Jesus. Så ska du bli frälst. Det är tro det handlar om. Och kan det också vara så enkelt när det gäller helande? Ja, vi har ju hört en hel del om vad Anne-Marie Odekvist har sagt. Och det är säkerligen på det sättet. Och hon har ju bekräftat det i vittnesbörd och så vidare. Men tänk att den kraften som skedde när Jesus uppstod ur graven. Den kraften, den finns till helande för dig idag. Och jag önskar att du kunde ta emot det här helandet.
att du på ett enkelt sätt bara kunde säga ja. Jag sträcker mig mot dig, Gud. Och kanske som ett tecken på det så kan du lyfta din hand. Du kan sträcka dig framåt mot Jesus. Inte mot tv-apparaten eller mig eller något sånt. Utan tänk, nu sträcker jag mig mot Jesus. Nu håller jag upp min hand. Nu vill jag verkligen ta emot ett helande idag. Och det är ju det handlar om det här idag, detta program. Tänk att Gud är så god så han har omsorg om oss allesamman. Vi är många på den här jorden, men ändå så har Gud en enorm omsorg om oss. Han känner oss precis var och en. Och ibland tänker jag så här, tänk att Gud känner mig. Jag är ju ingenting, men i Jesus så är jag någonting. Och det är samma för din del. I Jesus Kristus så kan du berömma dig, men inte av dig själv och något annat i den här världen. Utan i Jesus Kristus så finns det kraft. Det är kraft till helande, förlåtelsekraft. Ja, allt vad du vill räkna upp av olika sorter, det är ett liv. Och allt vad liv innehåller, det kan du tillräkna dig. Ett evigt liv. Även om du kroppsligen sedan går bort, så kommer Jesus till dig och ger dig av sitt liv. Bara överlämna dig hur enkelt som helst till Jesus och säg, nu kommer jag tror, hjälp mig. Låt mig bli helad. Låt mig bli frisk. Jesus, han svarar på bön. När och hur, det är upp till honom själv. Jag önskar dig Guds välsignelse. I Jesu namn. Amen. Som en vän i din vildmark vill jag bana din stig. Så du kommer till mig i mitt himmelrik. Om du går genom floder, ej fördränker de dig. Foten slinter inte, nej. Hem det går genom kvistar och taggiga snår. Men till slut fram du når, där i ljuset jag står. Efter dalar och berg, ja välkommen dig hem i den nyfödda morgonens färg. Som en vän i din vildmark vill jag bana din stig. Så du kommer till mig i mitt himmelrik. Om du går genom floder, ej fördränker de dig. Inte skall du frukta, nej. Om du omvärvs av lågor som hotar din själ, är ditt tankar tron det som håller dig väl. Vid min hand går du säkert på gatan i brand, ända in i mitt tryggfasta land. Som en vän i din vildmark vill jag bana din stig. Så du kommer till mig i mitt himmelrik. Om du går genom floder, ej fördränker de dig. Foten slinter inte, nej. Ej förgäves mitt hjärta har delats för dig. Med det blodet som flöt skrevs förbundet jag slöt. För det passet är säkert som skrevs i mitt blod. Så du ända till hemmet bestod. Som en vän i din vildmark vill jag bana din stig. Så du kommer till mig i mitt himmelrik. Om du går genom floder, ej fördränker de dig. Aldrig sviker Jesus dig.